Det heter ju att ingen anfallsplan har överlevt första kontakten med fienden. Och just nu så är jag själv min egen fiende. För jag har börjat tveka vad gäller takbeklädnaden. Nu när jag har lagt upp spont för att börja kvistlacka och grundmåla, så det är något som inte känns bra. Jag känner att jag kanske ska ha ett slätt tak istället. Ett gipstak helt enkelt. Men jag släpper taket för idag och tittar istället lite till på den gamla kompisen i golvet. Sådär, nu är jag igen. Härligt! Planen med detta är att jag ska kunna dra en smal avloppsslang, alltså typ 3 cm, från duschutrymmet genom röret och ner. Inte i stenkistan, utan den tänker jag gräva upp och lägga ner ett kolfilter istället. Själva duschgolvet har jag tänkt ska utgöras av ett duschkar, och ett sådant får jag köpa. Övriga golvutrymmet kommer att bli helt plant och det kommer då att flytspacklas. För att jag inte ska få någon nitisk kommunal tjänsteman på halsen så måste jag nämna och förtydliga att enligt miljöskyddslagen så är det alltså tillåtet att släppa ut ringa mängd tvättvatten från fritidshus. Invändigt så har saker och ting klarnat. Jag hade lite diskussioner om takbeklädnad och jag har bestämt mig för gips. Absolut. Det blir det, och jag ska fortsätta gipsa väggarna till det lilla hygienutrymmet. Jag har väntat med det för att jag behövde ljus när jag hållit på att hugga i hålet. Men nu vet jag hur det här kommer att fungera med duschkaret. Jag har satt mig in i det ordentligt och jag behöver hugga upp ytterligare det här partiet. Men jag kan inte låta jobbet stå stilla bara på grund av det, utan det kan jag hugga med hjälp av pannlampa om det så skulle behövas. Här tänker jag hålla lite därför att jag behöver utrymme för att hantera garderoben som ska fällas in. Och där har jag lite tankar också, för jag har kanske nämnt, men garderoben slutar här ungefär. Så att då får jag utrymme faktiskt för att ha 2 infällda skåp på det hållet. Så jag optimerar utrymmena riktigt. Det skulle kännas lite dumt att släppa så mycket utrymme när stugan ändå är så liten. Jag hade ju slut på gipsskivor och jag säger snacka om schyssta grannar. Jag hade nämligen en granne som hade gipsskivor och jag fick plocka där. Och där fanns 3 stycken 90 breda, så det har jag faktiskt, så det räcker till nästan hela taket. Då är allt gips som jag fick av grannen igår uppsatt. Det har blivit lite konstiga skarvar här var, men det får jag ta. Hellre en liten dum skarv som jag kan spackla till än inget gips alls. Och jag har 1 fack kvar. Och det betyder att jag måste köpa 1 gipsskiva till. Det var inte så mycket spackel kvar. Det kommer inte att räcka. Då är första spacklingen av taket klart. Och nu kan jag inte göra mer idag. Så jag har varit inne i stan och supplyat den sista gipsen. Och då passar jag även på att köpa lite mer spackel. Ja, det är dags att slipa spacklet nu. Jag har funderat lite på dörren.
Och det är så här att den är ju jättefin. Men den är väldigt gisten. Och om jag nu lägger ner så mycket arbete på att få allt det andra bra här i huset, va, så tänker jag mig så här att då banne mig ska jag unna mig lite lyx i vardagen och spackla till dörren. Jag har köpt snickerispackel. Borde egentligen använt linoljespackel, men det fick jag inte tag på. Jag ska också passa på att snygga till fönstret lite grann. Jag har lyft in dörren i mitt lilla snickeri så att jag kan börja förbereda glasningen. Glasen jag tänker använda, det är begagnat floatglas 3 mm. Jag har lite sånt här glas sparat. Man vet ju aldrig när det kan behövas. Tanken är ju inte att de här filmerna när jag håller på med min lilla stuga ska utgöra instruktionsfilmer för vad man ska göra. Utan det får ju var och en själv avgöra. När det kommer till just glasning så vet jag erfarenhetsmässigt att det är någonting som intresserar väldigt många. Så därför har jag asat ner mitt gamla kamerastativ och tänker under några minuters tid visa lite enkelt. Det är alltså begagnat glas jag har, och innan jag börjar skära ner det här glaset så måste det rengöras. Så inte glasskäraren kör på smuts, för då kan glaset spricka. Och sitter det mög som är svårt att få bort så är en rakbladsskrapa ovärderlig. På det sättet. Det finns många olika typer av glasskärare. Alltid från professionella dyra till enkla billiga. Men en sån här enkel för 30-40 spänn funkar alldeles utmärkt. Den här glasbiten kommer att räcka till 2 glasrutor. Och när man skär till de här glasen så kan man ju naturligtvis först markera med en tuschpenna och så skära efter det. Jag rekommenderar inte att man skär efter en linjal, för lägger man en linjal på glaset och sen så skär och har den som stödkant för glasskäraren, så kommer man på slutet av sin kraft att vrida på linjalen och då skär man fel. Så bättre att lära sig skära på frihand. Jag föredrar att skära ner glasen direkt i utrymmena där de ska ligga. Ska vi se här. En självklar sak som jag inte har nämnt är ju att man naturligtvis skyddar händerna och ögonen så man inte skär sig eller får glassplitter i ansiktet. Angående glasskäraren så är det alltså en liten ståltrissa längst fram som roterar, och det är den som rullar på glaset och repar glaset när man drar. Så man får ha ett stadigt tag, hålla den rakt upp och dra konstant, inte släppa, för man kan inte gå tillbaka i skäret så att säga. Nu är alla 6 glasbitarna tillskurna och det är dags att fästa dem. Jag tänker använda linoljekitt. Och jag har en hink som har stått sedan förra året och den ser inte lajbans ut eftersom linoljan i kittet oxiderar och då får man den här skinniga hinnan. Men om man försiktigt tar bort skinnet så kan man plocka upp en klump kitt, värma upp det i handen, tillsätt lite extra rå linolja, gärna kallpressad, och massera in den, så blir kittet någorlunda behagligt igen att använda. Hade detta varit ett fönster som skulle stå emot vädrets makter så hade jag lagt glasen i tryckkitt först.
först kitt i kittfalsen. Sen pressar man ner glaset, sätter stift och därefter så slutkittar man. Men då detta är en innedörr som aldrig kommer att utsättas för väder och vind och så vidare, så tänker jag bara fästa glaset lite grann med någon typ av, jag har något litet lim, och det är för att glasen inte ska börja skallra när kittet har hårdnat. Och jag sätter bara en liten klutt i varje hörn. För tanken är ju att glaset ska kunna gå att byta om det spricker. Sen ska det här stiftas och jag har en stiftpistol. Det går precis lika bra att hamra in järnstift, kopparpläterade järnstift, men det handlar om att spara tid nu, så att jag använder denna. Jag mjukar upp kittet med lite linolja. Sådär. Och sen ska det helt enkelt bara masseras in. Och det kommer att vara geggigt och grisigt och man tycker att vad äckligt. Fy fan, säger man. Men det är bara in med det. Allting ska absorberas upp. Samma sak om man köper en liten hink med linoljekitt och öppnar locket, så kommer man att se då att oljan flyter ovanpå. Och det är för att kittet har stått ett tag i butiken. Men all den oljan som ligger och flyter ovanpå kittet, det ska helt enkelt masseras in. För det har ju funnits där en gång i tiden när det var nytillverkat. Och när kittet känns mjukt och trevligt så nyper man av lite grann. Man behöver inte ha så här himla mycket i handen, men sådär. Så här lagom. Kittklumpen i handloven, nyper av. Och så för man på kittet. Pressar in det. Och det här är ju ingenting antagligen som man kan med en gång. Man måste ju öva på detta naturligtvis. Men det är absolut inte några större svårigheter. Sen börjar man dra i en hörna. Gör en skarp vinkel. 2 fingrar på kittkniven och så drar man mot sig. Följer träkanten ner till hörnan, drar upp. Nyper av det överflödiga kittet och tar hem det. Så man tänker på då att man inte går för djupt in så att stiften börjar synas igen. Det är bara att fortsätta hur skoj som helst. Hade detta nu varit fråga om ett fönster, då glaset hade varit bara mycket större, så hade man behövt lägga små distanser. Till exempel en avbruten tändsticka eller man täljer till en liten träplopp nederkanten så att inte glaset hasar ner. Alternativt diagonalt på det sättet, en där och en där, och sen ner med glasrutan. Men det behövs inte i det här fallet därför att glaset är så litet. Och när kittet har satt sig så kommer det att hålla glaset på plats. Det som egentligen håller glasen på plats, det är ju faktiskt stiften. För kittet är ju bara till för att täta. Då var det avklarat. Nu får dörren ligga här ett par dagar så att kittet sätter sig lite.